Så i den här uppgiften så har jag inom ett glesbygdsområde så minskar befolkningsmängden till hälften på 20 år. Så efter 20 år har befolkningen halverats. Sådär. Och då kan jag tänka mig så här att om jag bara tittar på förändringsfaktorn. Om jag antar att jag har en förändringsfaktor, och jag kallar den på x. Så om jag tar min årliga förändringsfaktor och så upphöjer jag den till 20. Så ska då den här förändringsfaktorn upphöjd till 20 göra så att befolkningen halveras. Det vill säga resultatet här ska bli 0,5. Så det jag då gör sen, det är att jag tar upphöjt till en tjugondel på vänstersidan och upphöjt till en tjugondel på högersidan. Så jag får 0,5 upphöjt till en tjugondel. Och så tar jag och beräknar det här då och så får jag x är lika med 0,9659. Och sedan då för att få se hur stor är nu den procentuella förändringen då, så tar jag den här förändringsfaktorn som jag har, 0,9659, och sedan så drar jag bort 1. 0,9659 minus 1, det är detsamma som minus 0,0341. Och det här då ger en procentuell minskning på minus 3,4%. Så svar, den årliga minskningen. Minskningen är det därför att jag har ett minustecken där. Svar, den årliga minskningen är 3,4% per år. Och det är svaret på uppgiften.